So. Ja, nu sitter man här och ska på fisketur i tre fucking days. Gött är det. Kan visa omgivningen här lite. Det är ju inte helt fel ställe man är på, helt enkelt. Nu, vad fan ska jag någonstans? Ska jag väl hissa någonstans, tror jag. Jajamän. Måste man växla lite också. För fan. Så är det så. Syns om en stund. Hej, hej. Floats like a flame.